Hej och välkomna till Y2S, en hållbar vandring med de globala målen och öppna data från Ystad till Stockholm. Jag heter Jan Einarli och jag är glad för att vi har en ny sponsor, Hennessy Hammock. Och i denna video ska vi unboxa vad vi har fått från dem. Så, låt oss se vad som finns. Vi tar fram en liten kniv här och ser. Papperna kan vi lägga åt sidan. Om vi får upp paketet. Det var allt där i. Och vad har vi fått då från Hennessy Hammock? Hammock är ju alltså hängmatta. Och det allra bästa som jag har fått här är ju den här. Det är en Deluxe Explorer Asim Classic. Och det är alltså en hängmatta med myggnät och med en presenning över. Och jag har faktiskt till och med fått en specialpresenning som är lite större än den vanliga. Det är Hexfly-modellen. Och till det här så har man också någonting som kallas för snake skins som man gör att det går mycket fortare och lättare att packa upp och ner hängmattan när man kommer på plats och när man ber sig därifrån. Kan ni se här också? Snälla att skicka in två stycken små trattar som man kan sätta så att man kan samla upp vattnet som kommer rinna av den här om det regnar ute. Och sist men inte minst så har jag fått deras Super Shelter, vilket är en isoleringsmatta kan man säga, som man lägger under sig i hängmattan. Man skulle ju kunna tro egentligen att man är varmare att inte ligga på en kalla marken, men i själva verket så blir det mycket mer drag, så det är lite kallare att vara i en hängmatta, men å andra sidan så tror jag att det är mycket skönare och den ser väldigt smidig ut. Nu är de här väldigt långa och stora och jag har inte sett ett stort bord, så det här är egentligen vad den här unboxing-videon kommer att visa på. Så jag har blivit sponsrad med en Deluxe Explorer och ett Super Shelter med ett Hexfly och ett par snake skins och på vattensamlare. Och länkar kommer finnas nedanför sen. Så jag säger tack till Hennessy Hammock för att ni har sponsrat med de här grejerna som kommer göra min vandring mycket mer behaglig. Tack för att ni tittar. Vi ses. Stay open.